God morgon och glad självständighetsdag. Förutom att det är självständighetsdag så är det också andra advent, vilket gör att vi får tända det andra ljuset i våran adventsljusstake. Men förstås, det här är språkbadskalendern, så vi öppnar också luckor, och vi öppnar lucka nummer 6. Och lucka 6 hittar vi här. Nu ska vi se, förstås en flagga, och så står det "Ich desse". Tärkeimmissä juhlissa ei ole muita, on vain meitä. Okej, no, då har vi det här "Ich desse", tillsammans. Sen så är det tärkeimmissä juhlissa ei ole. Alltså, i de viktigaste festerna så är ei ole muita. No, i de viktigaste festerna är det inga muita, andra, utan bara meitä, utan bara vi. I de viktigaste festerna så är det inga andra, utan bara, det är bara vi. Jag vet inte, det här känns ju jätte sådär introvert och lite väl nationalistiskt, så jag vet inte om det här kan stämma, men kanske man tänker så att, ja, att då tillsammans, att det är vi som är på festen, det är vi som räknas. Ja, nej, det här får jag inte riktigt att gå ihop till något positivt, så jag får slå till faktiskt med ett svenskt ordspråk för att sammanfatta det här budskapet, att ju fler vi är tillsammans, ju gladare vi blir. Det var dagens lucka.